Hallå, hallå, välkommen till GTA, där vi sprutar vatten på varandra så står härliga till. Det är så varmt ju. Påminner lite om den här filmen med de här fotomodellerna. Vad heter den? Lander. Zoolander. Zoolander! Där de, där de sprutar bensin på varandra. Och bensin då? Ja, de åker till en bensinmack och så har de så här som brukar göra modeller när de ska typ tvätta bilar. Någon tvättar bilar, aha. Och så sprutar de bensin på bensin. Ja. Det kommer inte jag ihåg. Och så är det någon som råkar komma fram med någon tändstick eller någonting och sänder dem upp på den. Zoolander är väldigt bra film. Ja, jag tycker den första tycker jag är väldigt bra. Den andra, den vill jag inte ens se klart. Men idag så var det väl tanken att vi skulle typ ta lite kort på grejer. Jag vet inte riktigt vad som händer annars här. Ska vi åka in? Ja, jag åker till dig. Händer det något kul vid dig? Ja. Rapportera! Nej, jag låg på marken. Ja, mycket bra rapport! Och sen försökte jag plocka upp min motorcykel och sen försökte jag sno en annan bil och sen sprang jag tillbaka till min motorcykel och sen kom jag iväg. Fy fan, vilken bra rapport. Du borde bli nyhetsuppläsare. Det ser så dumt ut när det inte är synkat bra. Men ska vi... kanske ligger någon här under, någon så här som inte har något hem? Det brukar det i och för sig faktiskt göra. Ja, vi kan sätta oss i en cool ställning. Om man åker in under... är det här? Här inne ser det ut att vara något sånt, ja. Här har vi... här står den. Ja, ja! Jag skulle vilja kunna peka när jag sitter på motorcykeln. Jag har ju mina ryskläder på fortfarande. Ja, det har du, ja. Fan, du är jättepassande ju. Ja, det blir bra. Så vad cool han ser ut. Han står med händerna på hyfterna. Ser han inte nästan lite kaxig ut? Jag ska titta i first person, vi ska se. Ser han kaxig ut? Oj, shit! Oh shit! Softies! Nu får vi titta bort, nu tittar jag bort här. Nu ser inte jag vad du gör. han somnar. Ja, han sover, gör han. Så det är ingen fara. Nej, va? Jag kan klappa lite på den här med den här trasiga glasflaskan jag har här. Ja, jag tittar inte. Kanske. Nej, okej. Titta. Nej, okej. Så, nu får du titta. Ja, ska jag titta nu? Ja. Det är lugnt. Han vaknade inte. Jag försökte få liv igen, men det... Precis, så där gjorde jag. Gjorde hjärtmassage. Vad skulle han där under att göra när vi var här? Ja, exakt. Här är ju fler trevliga personer. Här är ju massor. Kolla här då. Han bor här, tror jag. Fan vad fint. De har ju värsta... Här sover de här under, ja. Ja, där under bordet. Jättefint här. Undrar om han gillar att spela biljard kanske. har vi varit med biljardäger. Nu springer alla här, det är inte bra. Nej, men jag tittar ju bara på en. Så. Det måste man väl få göra. Man får faktiskt titta på folk. Jag nu kanske hade the evil eye. Jag har polizei. Ah. Titta, men oj då. Men, ja, det låg ända. Knuffla över. Han låg där när vi kom hit, va? Det gjorde han faktiskt. Det är inte mitt fel att han låg där. Det var min kulas fel. Ja. Den vänstra. Ja, den vänstra var det. Går du runt med flaska? Det är ju jättekonstigt. Ja, töstig. Ja, det har flaska. Det är bara... Golfäger! Biljardsuger! Jag ska fan gömma mig för snuten som inte hittar mig. Ja, hammare. Jag ska gå och snickra på någonting. Ja, gör det. Vem skjuter? Det är polisen på den sidan muren. Polisen på bilen, på den där bilen. De sköt punka på den där bilen. De skjuter ju på mig. Aha. Och så vart bilen i vägen. Men de... Du är så jättehemlig. Vad roligt det såg ut. Vad har du för fan shotgun? Kolla, titta. Kolla vad hemlig jag är. Se vad hemlig. Där är du. Kolla. Där är du. Ja, där. Kolla här. Ja, jättehemlig. Det ser så dumt ut. Jag ska bara lobba upp det här i taket. Och så... Ja, gör det. Sådär, ja. Titta, det där var snyggt. Åh, fy fan, vad skitbra. Det där funkar ju jättebra. Ska jag ta fram flaskan här igen? Laga någonting här. Men han behöver fixas lite. Är det Bussar du som sitter löst här. Bygger det Bob, är det? Ja, det är snickaren. Ja, just det. Nu kommer det någon här som du behöver fixa. Laga den där killen där borta. Ja, ah, han ser lite trasig ut. Ja. Han kanske måste fixas! Nej. Jag måste censurera här, så blir det demonetized. Så jag får... Så, precis, slå där. Oj, han... Så jävla snygg censur jag gjorde, alltså. Bakom stolpen varje gång.
Åh, jäklar vad bra. Nu har jag ju också de där efter mig för sig. Ja, vi får kuta. Vad är det här för läskigt? Här skulle inte jag gå om det var på riktigt. Nej, fan heller. Då har man ingen morgondag kvar. Kliver på någon liten läskig vass grej och sen är man sjuk. Ja, en igelkott. En igelkott, ja, usch. De är alltid under broar fulla med smittor. Här ligger Jörgen. Ja. Oj då. Jag missade. Co-op. Nej, jag ska inte titta. Nej, ja, just det. Jag vet, alltså, vi skulle ta kort. Här kan vi gå upp. Vi skulle inte... Ja, just det. Det var för roligt. Vi skulle inte jaga hobos. Vi skulle... Hobar du då? Hobar du då? Jag ska ringa nästa. Kan vi inte ta tåg härifrån? Jo. Om det går något tåg snart. Så... Ja, vart har vi någon tidtabell någonstans? Ja, jag vet inte. Vi kan kolla. Jag kan lägga undan den här hammaren så jag inte ser så misstänkt ut. Alltså för fan bra jag är med granatkastan. Ja, där kom det ner någonting, ja. Vad fan vill ni? Aj! De ville doda dig. Vad har jag gjort? Ja, precis. Vad har du gjort? Vad har du gjort? Och sen trycker man ner nosen på dig i kisset. Kissar jag på mig eller vad? Ja, nu kommer det tåg. Men jag är inte där uppe. Det kommer här, jag pekar. Det är tåget. Det tror jag säkert. Jag kommer inte... Jag får ta en motorcykel. Ja, men jag tror det stannar här. Så det är nog lugnt. Ja, jag kommer upp. Jag letar på den här. Här är trappen. Jag kommer upp nu. Hej polisen. Ja. Men käften ring, tant. Käften ring. Hon ringde mig. Jaha, vilken jävel. Ja. Kan du åka in? Ta motorcykeln in i tåget. Ja, vet jag. Det är klart jag ska. Det är ju lite coolt. Det är ju lite Terminator-style. Nej, det går inte va? Nej, det är en hitbox. Aha, ja det såg jag nu. Ja. Du bara skrapade där. Gnistra som fan. Nej, men jag går in här. Det blir bra. De här kan man ju mördelera chauffören på, men de åker ändå. Kan jag sätta mig? Ta typ den här. Så här, där sitter jag. Sitter du? Jag satt här. Här. Hej då! Det drar vi! Det här var ju skitsmutt. Fan vad smutt. Här tar vi 12. Det var ju asbra ju. Ja. Bara inte stanna någonstans för nu kanske jag och polisen efter mig. Jag försökte mörda chauffören men det gick fan inte. Pekar du någonting nu? Nej. Nu håller du en bomb. Ja, men annars jag ska så jag kan... pekar du bara. Få bort chauffören här helt och hållet. Du ska få bort chauffören, ja. Nu borde vi inte ha någon kvar. Eller? Jo, han brydde sig inte. Men vad fan? Ja, men vad fan? Nej! Ja! Nej! Vad snyggt det var. Vilket jävla hopp! Rätt ner i hålet. Så jävla timing när du hoppade ur. Welcome to Jackass. Det såg skitroligt ut. Åh, fy fan. Buff! Hans keps flög av. Buff! Ja, han smällde till en kille på käften. Så hans keps på flög. Ska vi sno den där bilen? Jag tar en bil här, ja. Precis. Nu ska vi åka någonstans. Här ska vi hoppa. Jag har försökt hoppa här så många gånger i alla fall. Jag lyckas aldrig åka snyggt på dem där. Nej! Det gick åt helvete. Ja, den ser inte så svår ut, men den är ju rätt svår att åka fort på. Hej, hej snitt! Men åk inte iväg, jag ska fan fly! Skjut den jäveln! Ja, jag löser det här. Ja, bra. Tog det jag. Är inga problem. Ja. Kan ta något coolt här och skjuta med. Typ, kanske en... Det här, ja, det var exakt här. Nej, nu fick jag bounty! Men, ja jäklar du! Kanske polisen. Pistolen siktas emot chauffören här inom kort. Ja. 7000 för att mörda den kompis. Är det värt det? Ja, det brukar komma upp sånt där på Facebook ibland. Skulle du skjuta din kompis i foten för 1 miljon? Ja. Och så ja, taggar ja. Alla varandra. Ja, det är klart. Och så samlar de ihop en massa... Ja, det skulle du skjuta i foten. Så får de en massa information om alla företag som de säljer vidare. Ja, precis.
Alla som vill skjuta varandra i fötterna. Ja, eller mer att de får tillgång till profiler och kompisars profiler och sådär. Här är ju Grove Street, det är här han bor, CJ. CJ? I San Andreas. Är det en brorsa till BJ? Ja, det är hans bror. Ja, som fan. Ja, för det, honom känner jag ju igen. Men han suger bara på morötter. Ja, ah, okej. Okay. Han är vegetarian. Ja, han är vegetarian. Åh, oh, vad roligt. Oj, är ni trötta? Ja, men det är väldigt varmt. Ja, det är väldigt skitvarmt. Det är solsting. Jag får ner en jävla as. Jag skulle väl kunna plocka med mig folk och bara samla ihop en stor hög med döda kroppar. Där ja, med grävskopa. Lagt det in i huset hemma och sen nästa gång man loggar in, då ska de ligga kvar där. Kolla min halfpipe nu. Oj. Ja, jävlar! Den där var inte dum. Ja. Nej. Nej, det var... Nu! Här kan man klättra! Jag har aldrig klättrat här. Vi klättrar! Ja, om ni vill se på coola halfpipes, då kan ni kolla in imorgon. Kommer det då blir det... Då blir det där i The Crew. Jaha! Kör vi halfpipe då? Ja, för fan, så du gjorde det. Ja, du, ja, du vet var, jag vad du menar. Det var jättehäftigt. Nu sprang jag ganska fel här. Men jag tror jag tar en liten grenade launcher här. Oj, fel. Flup. Aha! Jäklar vad du träffade där. Ja. Där nej, fick du ner den. Nej, jag... Där! Den fick ni... Aj! Oj då! Fick du mig på liten? Jag klev rätt ut över kanten och dog av fall damage. Det är jätteklantigt. Kan ni sluta förfölja mig? För helvete! Sluta förfölja mig, sa jag! Aj! Nu skjuter de mig på mig. Nu får polisen bounty på mig. De får priset. Ja, precis. De hämtar pengar då. Ja. Upp. Är du någonstans inne? Ah! Oj, var... Lastbil. Vart du påkörd så du for iväg? Ja. Om jag tittar på det, sen försvann namnet iväg fort som fan åt sidan. Jag kommer inte över. Vad? Jag kommer bort. Ja, nu puttar han bara bort den jävla motorcykeljäveln. Jag ska bara... Jag ska bara hoppa här ju. Så, äntligen, tack. Där ser jag dig. Är det så att du ska mördlera mig, eller? Oh. Rätt i ansiktet! Fett värt, ja. Aj! Ja, 7000 spänn tackar man ju inte nej till direkt. Nej. Lever du? Nu lever jag igen. Jag känner mig olevande. Jag har en dödskalle här framme. Nu fick jag bounty! Ja! På 7000! Ja! Jävlar. Den var snabbt collectad. Det var liksom inga funderingar där inte. Nej, yes. Det var inga funderingar. Nej. Det var bara nej. Pow! Oh, bounty! Pow! Direkt. Dirr! Dirr! Hur snodde jag den här motorcykeln? Gud, vad snö den var. Jag snodde samma som du hade snott förut. Där, ja, det var skitdålig. Ja, det var jätte... Vad hette den? Kan jag hoppa på, säger du? Ja. Shippuppi. Shitsu. Ja, Shitsu Vader. Den var jätteseg. Ja. Kolla nu. Ah! Mitt på gallret. Det här tycker jag är så konstigt, det här gallret. Ja. Finns det såna här på riktigt? Jag vet inte faktiskt. Det är väl tåg här under, va? Ja, precis. Såna tåg. Där dog den. Jag tror det i alla fall. Fy fan vad du hoppar. Det är lite knöligt här. Men det är ju inte ens något hopp. Det är bara små... Så här hoppar man inte om man åker på såna här. Det går inte till så här, Rockstar. Godan boll. Oj, här kommer det inte ens över. Ta vi till då. Ja. Yeah. Vi måste se någon så här på riktigt. Vad töntigt, ja. Och sen en ryss bakpå med en Mach 10. Fantastiskt. Ja, vi har ju inte hittat på någonting idag. Det har inte hänt ett skit, men jag känner att den här härliga åkturen får avsluta videon. Det var ganska kul ändå. Ja, det var det faktiskt. Det blir sen när det är varmt och ja, så vi spelade in tidigare då, så vi kan inte ens skylla på att det är sent.
Det är precis. Om vi klockan är 3 på natten nu, så att det är därför. Du ska ju göra ett test om vem jag är i Bamse. Och ni får komma in och titta imorgon. Så hörs vi då i något helt annat. Hej då! Hej.